Tack för att få chansen att prata i forskning i framkant. Som jag förstått ska vara en relativt populärt forum för vetenskap. Jag hoppas väl att kunna framföra någonting intressant i det här forumet då. Och jag har valt en titel som kanske verkar lite märkligt att börja med då. Jag har kallat den för prioner, proteinreplikanternas kejsare. Och det har lite att göra med en ganska gammal hypotes som egentligen formulerades redan av Carlton Gay-Lussac på 60- och 70-talet. Att vad vi egentligen har förstått om prioner är någonting som är väldigt, väldigt lite. Och att den här analogin då med att det vi egentligen har insett är bara toppen av ett stort isberg som kan förklara väldigt många degenerativa sjukdomar. Och toppen av det här isberget är ju förstås då åskådliggjort i det här fallet av några stackars individer drabbade av prionsjukdomar. Men att det som vi också känner till men som vi kanske inte förstår än så länge fullt ut har en koppling till prionmekanismer är andra neurodegenerativa sjukdomar som ni ser ALS, Parkinsons, Alzheimers sjukdom och även någonting som är väldigt vanligt senil systemisk amyloidos och många fler. Så att det här konceptet lanserades som jag sa för länge sedan, men det har vunnit ganska mycket ny mark de senaste åtminstone 5-10 åren. Att man har börjat förstå att det finns nog en stor koppling mellan felväckning av proteiner och hur de propagerar i en individ och kanske även sprider sig mellan olika individer. Men innan vi fortsätter att prata om sjukdomar så måste man ha lite bakgrund till vad vi menar när vi pratar om proteinväckning. Proteinväckning är ett område som också har varit väldigt aktivt forskningsfält i naturvetenskapen och åtminstone sedan 50-talet. Och vad som är väldigt intressant med proteinväckning, vi som jobbar med proteinväckning vill att det här är väldigt, väldigt viktigt. Så vi kallar det till och med för the second part of the genetic code för att visa att det är väldigt centralt i biologin. När proteiner har nyligen tillverkats på ribosomen så är detta en kedja av aminosyror som egentligen inte har någon struktur eller funktion. De har väldigt, väldigt många möjliga konformationsmöjligheter här. Men vad som händer med proteinmolekylen i dess naturliga miljö, i det här fallet i eller utanför cellen, normalt sett i cellen då den har syntetiserats, det är att den väcker ihop sig till ett väldigt väldefinierat tredimensionell konformation. Där varje atom i ett proteinmolekyl som har många, många tusen atomer sitter exakt perfekt i en position. Till och med så symmetriskt och elegant att man kan kristallisera proteiner. Vilket man bara kan förstås med väldigt välorganiserade molekyler. Proteinväckningen sker på oerhört kort tid. Från delar av som jag säger, mindre än en millisekund här. För väldigt små proteiner, eller väldigt små för sådana som är ungefär 50-80 aminosyror. Till flera minuter då, för proteiner som kanske är flera tusen aminosyror. Men egentligen om man skulle göra en konformationsrymdsökning helt slumpvis här. Så skulle det ta många, många miljarder gånger universums ålder. För så många möjligheter finns det för proteinmolekylen att söka helt slumpartat efter sin mest stabila konformation. Så det här har listiga teoretiker avtecknat i ett energilandskap som ser ut som en tratt på det här sättet. Att vi har en bredd på tratten, högt upp i tratten där vi har hög energi, det vill säga instabila molekyler. Bredden på tratten, alltså oordningen, entropin, som vid varje given positiv interaktion inom kedjan så kommer den att sänka energin och då är proteinet mer stabilt. På det här sättet så avgränsas sökrymden för molekylen då. Och det här visades att en och samma sekvens ger en och samma struktur. Det visades på 50- och 60-talet då. Av en norsk amerikan som heter Christian Anfinsen. Och det var så
spektakulärt detta, så han belönades med Nobelpriset i kemi för detta. Och han postulerade någonting som kallas sen för den termodynamiska hypotesen. Det vill säga att konformationen för varje protein är bestämt av interaktionerna mellan atomerna, det vill säga aminosyrasekvensen, ordningen för hur aminosyrorna sitter ihop i proteinet. Och så la han till, naturligtvis, in a given environment. För vi kan också kemiskt väcka upp proteiner om vi gör miljön ofördelaktig för det rättväckade tillståndet. I våra celler däremot så gäller det naturligtvis exakt samma kemiska och fysikaliska lagar som det gör när vi gör detta provröret. Men där sker proteinväckningen under väldigt starkt kontrollerade villkor. Det är en schematisk bild på det endoplasmatiska retikulet för proteiner som ska sekreneras ut ur cellen eller åka till andra organeller i cellen. I det här fallet så ser ni en liten ribosom här uppe som har ett mRNA bundet och så tillverkas ett protein. Det proteinet, när det väckas i cellen, så måste det få hjälp i många, många fall av någonting som vi kallar för molekylära chaperoner. Molekylära förkläden som ska förhindra ofördelaktiga interaktioner mellan proteinmolekyler. Så det är samma sak som när den äldre syskonet eller äldre damen är med på parets första träff, så ska de förhindra att det sker någon form av interaktion mellan det här unga paret innan de har ingått äktenskap. Därav namnet chaperon. Om proteinet väcker sig rätt så kommer det att sekreneras ut ur cellen och åka till sin rätta miljö i här fallet. Däremot så vet man att många proteiner, upp till kanske en tredjedel av alla proteiner som är nytillverkade, direkt går på degradering via translokering ut ureer och sen tugga sönder i proteasomen. Så det är en extremt stark kontroll på att inte släppa ut någonting som är felväckat här. Dessutom, vi kallar för chaperoner, här har två stycken exempel då. Vi kallar också för heat shock proteins, HSP60 och HSP70. Är extremt konserverade i evolutionen. De är helt essentiella för liv, från enklaste mikrob till människa. Och jag menar inte helt konserverade, men funktionen är helt konserverad. 50% homologi har vi mellan det här chaperonet i våra mitokondrier och i en bakterie. Så den har väldigt, väldigt konserverad funktion också. Och det tyder ju naturligtvis på att väckning kan vi liksom inte släppa lös hur som helst, utan det måste vara under strikt kontroll. För vad händer då när någonting väckas fel? Det finns väldigt många exempel, precis som Lennart sa i sitt intro här. Det finns väldigt många exempel idag på proteinfelväckningssjukdomar. Nästan alla sjukdomar beror på detta, på ett eller annat sätt. Och här är några exempel. Vi har sjukdomar här och sen så har vi proteinet som är förknippat med den här sjukdomen på andra sidan. Och jag tycker om att klassa in de här i tre grupper. Jag har bara tagit ett axplock av alla sjukdomar som finns. Annars skulle listan bli väldigt lång. Topplistan här kallar vi för förlorade funktionssjukdomar. Som i allmänhet är ärftliga sjukdomar som är recessiva. Så vi klarar oss med en upplaga av en funktionell gen kontra en som är muterad. Och sjukdomar bryter då bara ut i de fall där man får ett defekt anlag från båda sina föräldrar. Cystisk fibros är ett sådant exempel. Där en jonpump som heter CFTR inte kan väckas rätt. Och istället för att sekreneras ut i cellytan där den ska vara, så bryts 99,9% av det här proteinet ner via den här vägen som jag visade på förra bilden. Blödarsjuka är ett annat exempel på loss of function. Förlorade funktionssjukdomar. Men det är inte det jag ska prata om. Utan jag ska snarare fokusera på den här delen av sjukdomar. Någonting som vi kallar för gain of toxic function, eller där det felväckade proteinet orsakar skada. Här har vi en grupp av sjukdomar som är ungefär 25-30 olika sjukdomar som vi kallar för amyloidoser. Där proteinerna ansamlas, en och specifikt samma protein för respektive sjukdom. Eller två i fallet med Alzheimers. För Alzheimers är den absolut största amyloidosen som vi känner till. Där en peptid som heter A-beta och ett annat protein som heter tau ansamlas i och utanför våra celler. En annan grupp som är väldigt nära förknippad med de här giftiga felväckningssjukdomarna är något som kallas för smittsam felväckning. Precis som jag sa i introduktionen.
är det prionsjukdomar. Och det finns en hel uppsjö prionsjukdomar. Men alla har gemensamt att ett protein som heter prionproteinet är inkopplat. Så det här ska jag nämna en hel del mer om. En amyloidos hos oss visar sig på ett specifikt sätt. Det visar sig på vad man ser patologiskt är att vi har ansamlade proteiner. Som vi kan avfärga eller avläsa i mikroskopet via biopsier. På det här sättet, det här gula här är ett stort amyloidos. Eller i små lokaliserade amyloidoser. Små som man kallar för plack. Då. Men det kan hända i princip i vilket organ som helst beroende på vilket protein som verkar sig fel och ansamlas just där. Det kan ske i centrala nervsystemet som i prionsjukdomar och i Alzheimers. Det kan ske i hjärtat, levern, njurarna eller i perifera nervsystemet. Men där man ser ansamlingar, där ser man också att man har symptom. Om vi hoppar tillbaka ett steg till proteinväckningen så inser man att när vi pratar om proteinfelväckning så blir saker ännu mer komplicerade än vad de är vid väckning. Till vänster här nu på bilden så har vi den normala väckningstratten för att se lite annan vinkel än den jag visade förut. De oordnade kedjorna som väckar ihop sig ner till det nativa rättväckade tillståndet. Då. På andra sidan till höger här så har vi så att säga felväckningsenergilandskapet istället. Som är betydligt mer komplext eftersom de felväckade proteinerna kan bygga ihop supermolekylära strukturer som är mycket, mycket varierande. Det finns något som vi kallar för oligomerer. Det är kanske bara ett fåtal molekyler som sitter samman. Någonting som är mer oformliga utfällningar. Eller väldigt symmetriska aggregat som vi kallar för amyloida fibriller. Jag ska visa detalj snart. Men i det här fallet så är det fluorescensmikroskopi. Då. Fluorescensmikroskopi. Så det här är en biopsi från ett hjärta. Som är utlagt på ett glas färgad med en fluorescent markör. Som man snart visar hur den ser ut. Och sen kan vi göra spektralavbildning och se hur. Vilka delar som är normala hjärtceller och vilka som är omgivna av den här amyloidosen. Och de här formerna kommer jag att beskriva lite mer om sen. Men vad man inte ska glömma i det här energilandskapet som jag visar det är att proteinväckningen lyder under exakt samma lagar här som här. Så att det är samma specificitet i interaktionerna som sker här och här. Man ser oerhört sällan en blandning mellan två stycken proteiner. Det vill säga det är samma sekvens som styr väckningen. Och de interagerar alltså med kopior av sig själva, proteinerna. Så de ansamlingar man ser är inte en blandning. Utan den är av en och samma proteinsekvens då. Tittar man lite närmare på en sån här amyloid så ser vi att den är väldigt symmetrisk. Då. Den som låg längst ner i tratten till höger. Det här är en modell som man tog fram i England för ungefär 12 år sedan. Där man har visat att den är så här enormt symmetrisk och vacker. Och i det här fallet så ser ni att varje sån här liten pinne i den här stegen ska föreställa ett betaflak då. Så oavsett hur proteinet ser ut i sin rättväckade konformation så visar det sig att när man omvandlar proteinet till en amyloid fibril så kommer alla proteiner att anta den här typen av struktur. Så här har vi frångått one sequence, one fold dogmat som jag beskrev från Christian Amfinsen. Så någonting annorlunda har hänt här. Men det är bara tusentals proteinmolekyler av samma sekvens som har packat ihop sig. Nu är det så att så här enkel är ju inte världen som jag visar i energilandskapet utan man ser väldigt, väldigt olika morfologier på fibriller som bildas och andra typer av utfällningar, även om det bara är ett och samma protein. Det är ett och samma protein i det här fallet som har aggregerat lite provrör och så har slagit ut det här provet på en grid på en svenska för att titta på det i elektronmikroskopet. Och då ser man väldigt många olika morfologier. En del har väldigt tight twist på sin fibril. En del är mer flata och en del har en väldigt lång spiral. Då. Och dessutom finns det små bitar som man ser här
som inte alls är febrillika utan snarare mer globulära i sin form. Och i detalj har man sett på andra proteiner att det kan byggas upp av 2 upp till 6 upp till 8 filament, en sån här fibril. Så amyloider är väldigt lika varandra, men de har också en väldigt stor variation. Och det är någonting som är väldigt intressant som jag ska komma till. Men nu hoppar vi tillbaka till prionerna då. När vi pratar lite väckning och felväckning här. Prionsjukdomar hos människor var i princip inte nämnda på 50-talet. Eller före 1950-talet ska man säga. Heller inte var en sjukdom som heter skrapsjuka och svår eller scrapy ens nämnda. I den vetenskapliga litteraturen. Men det var en veterinärmedicinare som heter Björn Sigurdsson på Island som först beskrev scrape i vetenskapliga termer. Så jag har fått den här bilden av Christer Christensson på KI. Vad han beskrev 1954 var en väldigt mystisk sjukdom som hette scrape, men den hette ripa på isländska. Det visar att han beskrev det här mönstret väldigt tydligt, vad som hände med fåren när de drabbades av detta. De kan ha extremt lång inkubationstid på det här agenset som orsakar sjukdomarna. Och när de väl bryter ut så är det en väldigt kort men bestämd väg som det här sjukdomsförloppet följer. Den är alltid dödlig. Och man ser ingen direkt immunrespons. Och det här var ju förstås lite ovanligt. Men det här var ju egentligen förbehållet veterinärmedicinsk litteratur. Det var inte så många som brydde sig om detta i den medicinska världen. Däremot, samma period så bröt ut en väldigt mystisk, exotisk neurologisk sjukdom på Papua Nya Guinea. Hos en stam som heter fårstammen som levde i princip under stenålderslika betingelser. Men på den här tiden så var Papua Nya Guinea efter kriget då var ju en australiensisk koloni, så att det fanns australiensiska läkare där. Och dessutom så fick den här mannen som heter Carlton Gajdusek fick nys om att det här var något väldigt intressant som pågick på Nya Guinea. Och Carlton Gajdusek var en sån upptäcktsresande som man kallade sig själv för, som var väldigt intresserad av exotiska sjukdomar. Så han kom dit och jobbade i många år då. Han kom dit någon gång i början på 50-talet och studerade patienterna som hade drabbats av kuru. Och kom fram till att kuru i princip följer exakt det här förloppet. Och via slump i slutet på 50-talet så fick han nys om kopplingen i likhet mellan scrapy och kuru. Och han gjorde många, många intressanta försök. Bland annat så lyckades han överföra smittan från kurupatienter till olika djurmodeller och visa att det här var smittsamt. Då. Men det var oerhört lång inkubationstid i jämförelse med vad förväntas mot ett virus. Så i slutändan så förstod man i alla fall att det här var inte ett virus, men det var något väldigt viruslikt. Men han tilldelades Nobelpriset i medicin för detta 1976. Och ganska framsynt i Nobelkommittén så har de tagit delar av vad Gajdusek brukade prata om vad det gäller den här sjukdomen. Det är så att vi kan läsa själva. The possibility that further diseases in the brain, different forms of dementia, Parkinson's disease, ALS and multiple sclerosis may be caused by infectious agents is a subject of continuous studies. Någonting spred också detta förstås. I det här fallet så var det ju snarare en framtidsvision om vad man misstänkte redan på den tiden. Men det visade sig i slutet på 50-talet när man började misstänka hur det här spred sig. Det var många kvinnor och barn som var drabbade av kuru. Och man förstod att det här spreds via kannibalism då. För det var deras rit att äta upp sin anhörig efter döden. Tyvärr så fick det här inte så stor spridning då, utan man lyckades genomföra exakt samma experiment i väldigt stor skala i England på 80-talet. Då. Man lyckades sprida något som kallas för BSE eller galna kosjukan till kor.
Så då upprepade man i industriell skala exakt det som hade skett på Nya Guinea. Som då Gay-Dussek med flera hade varnat för att det här förmodligen skulle kunna ske. Då tänkte man mer på människor. Men det drabbade då glada kor som då och då blev galna kor. En del av dem hade då förstås de här scrapy liknande symptomen, fast det kallades för BSE efter det här kom fram. De matades med, inte med steak, men med kött och kadavermjöl som gjordes på det som inte blev steak. Och så spred man det här i ett kretslopp. Så att man räknar med att i slutet på 80-talet, början på 90-talet, så var det ungefär 1 miljon kreatur i England som hade drabbats, eller Storbritannien i helhet som hade drabbats av galna kosjukan. Och det fick ju förstås störst uppmärksamhet när det sen drabbade människor också. Men hittills är det ungefär bara 200 personer som har drabbats av motsvarande BSE hos människa. Medan det var 1 miljon kor. Och på Nya Guinea, i den här fårstammen, så var det 30 000 individer och över 3 000 dog i kor. Men som sagt, det är oerhört mycket större risk att smittas från människa till människa eller ko till ko än vad det är från människa till ko. Så det finns en kraftig artbarriär också här. Men vad var det som orsakade det här då? Det krävdes lite av en gambler som heter Stanley Prusiner som postulerade sin egen hypotes runt det här agenset. Och den var egentligen väldigt lik den som Gay-Dussek redan hade pratat om, men Prusiner var ännu mer listig och dessutom gav det här ett namn. Så 1982 så publicerade han i Science som ensam författare en hypotes att det som orsakade scrapie och förmodligen också då kuru, man känner inte till BSE 1982, var ett protein. Ett protein som bytte form. Som kunde replikera sig själv i den individ som drabbades av detta. Och exakt i samma veva så visade en forskargrupp med Pat Murch i spetsen att agenset, när man renade agenset som orsakade scrapie väldigt, väldigt noga, så hittade man fibriller, eller stavar, rods som det också kallades för. Och Prusiner hakade på detta och visade samma sak tillsammans med en känd amyloidosforskare som heter George Glenner. Visade också att scrapie-agenset har väldigt stora likheter med amyloida fibriller. Men det var också ett nytt protein. Man kände inte till det här proteinet tidigare som byggde upp de här fibrillerna. Amyloidos var känt, men inte det här proteinet. Som fick sitt namn då efter prions. Infektiösa proteiner. Sen klonades prionproteinet som det fick sitt namn då. Och det visade sig ganska förvånande att det här proteinet är någonting som vi har helt allmänt uttryckt i vår kropp då. Det uttrycks i princip i alla vävnader. Men det finns i synnerligen i hög koncentration i hjärnan. Prionproteinet är också strukturbestämt av Kurt Wüthrich först och främst. Och prionproteinet visar sig ha en ganska intressant struktur då. Det är strukturbestämt med NMR och dessutom är det kristalliserat. Halva proteinet är ihopveckat på det här sättet. Med 3 stycken stora helixar och 2 små betaflak. Det har dessutom en halva proteinet är ostrukturerat då. Så att den här delen av proteinet vet man inte formen för. Vi vet dessutom att det bär på 2 stycken glykosyleringar och att det är förankrat med så kallat GPI-ankare här i C-terminalen som gör att det sätter sig på cellytan. Men vad gör då prionproteinet? Väldigt tidigt gjorde man också en knockoutmus på detta, men som ofta är med knockoutmus så hade knockoutmusen ingen större fenotyp, utan de utvecklades och mådde bra de här mössen. Men man har sett i efterhand att de har lite tunna myelinskikt, så det kan ha en viktig funktion där. Men man har också gissat att det här proteinet har väldigt många andra funktioner. Man vet att det binder till koppar i den här domänen. 5-6 kopparjoner kan binda här väldigt, väldigt starkt. Det sitter där det sitter på ytan, så kanske det fungerar som en receptor för någon viktig sak i kommunikation mellan celler. Det kan vara viktigt för immunsystemet har många visat, och dessutom för att samla på sig eller hålla minnesfunktionen. Och det finns säkert många, många fler nu sedan jag gjorde den här sliden.
Så det är mycket möjligt att prionproteinet faktiskt är lite av en schweizisk armékniv, att det har väldigt många funktioner tack vare att det kan anpassa sin form på den här domänen eftersom den är ostrukturerad. Hur som helst vet vi att prionproteinet är relativt välkonserverat. Inte som chaperonerna som jag beskrev innan, utan det är relativt välkonserverat. Från reptiler upp till alla däggdjur. När vi jobbar med prionproteinet så jobbar vi i en mycket förenklad modell av detta. För vi försöker förstå den molekylära mekanismen bakom felväxlingen av det här proteinet. Så vi jobbar med i synnerhet den väckande domänen på proteinet och lite snuttar av den här ostrukturerade domänen. Och prionproteinet är ju som jag beskrev förknippat med fibrillering enligt de här studierna som gjordes för länge sedan och fortfarande är. Det är en vad kallas för en smittsam amyloidos då. Så förstås är man väldigt intresserad över hur det här proteinet kan väcka sig fel. Och precis som man gör i vår värld så jobbar med att fibrillera proteiner så försöker man ju få dem att bilda det här felväckade tillståndet på ett effektivt sätt. Och till vår hjälp så brukar vi i allmänhet behöva använda oss av denatureringsmedel då, för att destabilisera rättverkade formen på proteinet. Den måste knäckas upp innan den kan bilda fibriller. Och så har man jobbat i många år med prionproteinet också och sett en massa spännande saker. Men vi försökte att göra det här under väldigt snälla betingelser istället. Neutralt pH 37 grader, normal salthalt. Och lite till vår förvåning så räckte det med att skaka prionproteinet. Så väckade det sig fel på ett väldigt intressant sätt. Och det här blev till och med belönat med omslaget på tidskriften Prion. Så det var nog ganska intressant för de som håller i det här fältet också. För när vi hade skakat prionproteinet i vår lilla assay här så visade det sig att det som föll ut var amyloidfibriller. De band till kongoröd som var bryter på ett speciellt sätt som vi kallar för birefringens. De bildade kluster av sådana trådlika rods väldigt likt de vi ser i Scrapie som var visat långt tidigare. De har till och med lagt sig på samma sätt där. Vilket naturligtvis är en slump, men vi förstod att det var något väldigt relevant för oss. Vi kunde försöka studera nogsammare. Om man tittar på fibrilleringskinetik, när man följer förloppet över tid, använder man sig ofta av fluorescenta markörer, i det här fallet så kallas det 10-fluorin-T. Och vad man ser vid en fibrilleringsreaktion, i det här fallet av prionproteinet, men det gäller även andra amyloida proteiner. Vi mäter ökad fluorescens över tid. Först händer egentligen ingenting. De första 2 timmarna i det här fallet. Och sen plötsligt skjuter det i höjden. Och det här kallar vi alltså då för en laggfas. Som ser ut på det här sättet. Det är många, många körningar i samma kurva. Här är tid, här är fluorescens. Här händer ingenting. Och sen plötsligt när det får fart så växer fluorescensen till sig då. Det vi räknar med att fibrillerna växer till sig. Vad som också är kännetecknande för en amyloidfibrilleringsreaktion det är att om man tillsätter färdigbildade fibriller som har skapats här borta i reaktionen i 1% eller 5% av ursprungskoncentrationen och kör reaktionen igen så har reaktionen kortats ner. Eller tiden för reaktionen har kortats ner. Den har snabbats upp och laggfasen är den som har minskat. Och det här är typiskt för en kristalliseringsreaktion då. Det som är hastighetsbegränsande steget för de här reaktionerna det är just att bilda en kärna eller ett frö, ett seed då, från där fibrillen kan växa. Så det är på det här sättet, så här är ju rena molekyler i en buffert i ett provrör. Men det är precis på samma sätt som man förväntar sig att det här fibrillerna ska kunna spridas både inom en organism och från en organism till en annan organism. En väldigt intressant genetisk bakgrund till prioner är ett specifikt kodon som heter kodon 129 som är starkt förknippat med risken för att drabbas av prionsjukdom.
Risken är, som ni förstår, väldigt låg fortfarande att drabbas av prionsjukdom. Men den ökar om man är vilttyp. Så vad som har hänt i vår population, i synnerhet då i Europa, är att mutanten för det här kodonet 129, som normalt sett är det metionin, har muterats till en valin. Och den är så prevalent att den dominerar nu. Så den här har så här, gått förbi en snipp och blivit snart vilttyp om vi väntar några generationer till. Så ni ser det, fördelningen över de alleler som vi har bland kaukas i det här fallet då. MM är 37% och 51% är mutant på en allel, och sen några stycken, 12% är dubbelmutant då. Tittar man på risken för att drabbas av sporadisk Creutzfeldt-Jakobs sjukdom, så är en klar majoritet MM. Och i fallet vad det gäller de stackare som har drabbats av BSE då, eller varianten Creutzfeldt-Jakob, så är totalt genomslag på MM. Även om i Storbritannien, där de flesta av de här fallen finns, så är ju också majoriteten muterade i position 129. Så det här är uppenbart att det är ett skyddande anlag då. Och det har spekulerats ganska friskt i ett antal artiklar här om varför vi har ett skyddande anlag. Och förmodligen så har det skett en väldigt kraftig selektion just på prionproteingenen. Och det kan, enligt författarna i den här studien från John Collins lab, kan bero på att vi för 50 000, 100 000 år sedan ägnade oss åt kannibalism i en proteinfattig värld, där innan man hade kommit igång med jakt ordentligt. Men det är en ren spekulation, det är ju ingen som naturligtvis vet varför det är så. Men det har skett ett selektionstryck och det har funnits ett överlevnadsvärde i att vara muterad i den här positionen då. Naturligtvis tycker vi att den här positionen är väldigt intressant. Och framförallt Sofie har ägnat flera år åt den här positionen nu. Sofie sitter i publiken också. Det ser man inte så tydligt hur de ser ut bilden. Så vad vi kan göra med de här enkla promproteinvarianterna som vi jobbar med, där vi enkelt kan mutera i olika positioner till andra aminosyror, så vi inte hittar naturligtvis naturligt då. Så vi kan mutera förstås metionin och valin i den här positionen. Men vi kan även mutera till helt andra aminosyror som är negativt eller positivt laddade, eller som är större eller mindre. Men jag ska inte prata om alla de här datorna, det får Sofie göra vid ett annat forskning i framkant. Men vad vi har sett i alla fall, i det här fallet så är det laggfas och det här är tillväxthastighet på en fibril, är att vid seeding av de här reaktionerna så visar att valinmutanten verkar faktiskt betydligt mindre benägen till att kunna växa till i en fibril än vad metioninmutanten har varit. Den verkar mer fibrilsbenägen. Och det här är faktiskt ett resultat som är precis i linje med vad vi skulle förvänta oss från det vi ser hos människor då, epidemiologiskt. Men det är andra forskare som har visat precis tvärtom då, när de har jobbat under helt andra betingelser än oss. Så det här verkar mer troligt då. Dessutom är det spännande, om vi stoppar in plus- eller minusladdade mutationer, så kommer vi få en helt annat mönster här. Vi får väldigt lösa fibriller när vi stoppar in en lysin som plusladdad då, som verkar kunna fragmenteras väldigt enkelt. Så den här positionen är någonting som är väldigt spännande för oss som studerar prionproteinfelväckning. Kanske är det en sajt man skulle kunna angripa med någon form av läkemedel också, men det är ju naturligtvis någonting man får fundera på i framtiden då. En sak som jag pratade om lite tidigt här under föreläsningen är bara prionsjukdomar smittsamma vad det gäller amyloidoser då. Jag tycker vi i alla fall ska reflektera kort över varför Alzheimers sjukdom är så oerhört vanlig, medan Creutzfeldt är så oerhört sällsynt. Det är en på miljonen i populationen som drabbas av Creutzfeldt, så vi har ungefär 10 patienter i Sverige per år. Medan vi har flera hundratusen, eller åtminstone mer än hundratusen, som Alzheimers. Sjukdomsförloppet här är ju naturligtvis mycket, mycket längre. Det är väl 10-15 år. Medan det för Creutzfeldt kanske tar mellan 1 och 6 månader då. Men det är siffror som är väldigt, väldigt anmärkningsvärda. Och där har vi årtalen för när de här sjukdomarna beskrevs. Det var ungefär samtidigt som de upptäcktes, vilket är rätt intressant.
Men en väldigt spännande sak vad gäller Alzheimers kontra Creutzfeldt är just åldersprofilen på när risken drabbas. Risken att drabbas av Alzheimers, det är tagen från Alzheimer Foundation, ökar markant med stigande ålder och klingar liksom aldrig av. För Creutzfeldt däremot, här har vi andra data då. Creutzfeldt-Jakobs sjukdom är som en peak-risk vid 65 års ålder. Och sen klingar risken av när man blir äldre. Så den följer en upp- och nedstigande kurva som en parabol på det här sättet. Medan den här går exponentiellt uppåt i risk. Men det finns absolut ingen som vet varför det är på det här sättet. Och vi har ingen aning heller. Lite boktips. Om man är intresserad av att titta på kopplingen mellan Alzheimers prioner. Även science fiction litteratur har skrivits i ämnet. Så har jag några stycken på den här sliden. Det finns även en väldigt spännande bok om en familj som är drabbad av en ärftlig prionsjukdom. Som heter Fatal Familial Insomnia. Som gör att man i 10 års tid inte kan sova innan man avlider. Så det är lite boktips. Vi hoppar vidare till Alzheimers som avslutning. Jag beskrev att Alzheimers upptäcktes 1906. Det var då den beskrevs i litteraturen första gången av Alzheimer himself. Men vad Alzheimer gjorde var att han gjorde en diagnos. Inte bara baserad på kliniska symptom men även patologiskt. Och upptäckte de två stycken markörer som man fortfarande använder vid diagnos av Alzheimers. Senila plack och neurofibrillära tangles då. Och tog faktiskt 80 år från 1906 till 1986 innan George Glenner kunde påvisa amyloid beta som är peptiden som byggs in i de här fibrillerna i Alzheimers. Och A-beta är en peptid som i hydrofoba lösningsmedel bildar någonting som en alfa-helix-struktur. Medan den i vattenlösning kladdar ganska snabbt ihop sig till en amyloidfibril som är dominerad betaflak. Då. Så den är liksom ambivalent vad den vill vara, den här peptiden. Peptiden kommer från en mycket större protein som heter amyloid precursor protein. Hur som helst så vet vi idag att A-beta också är väldigt heterogen i sin aggregeringsbenägenhet. Den bygger väldigt olika typer av amyloida fibriller. En del är väldigt amorfa i sin struktur, en del är väldigt välordnade. Och det här är något som är väldigt intressant förstås. Vad är relevant och vad är angreppsbart om man ska försöka förstå sjukdomen här? Sådana här heterogena material som aggregat är väldigt svåra att studera. Precis som den frågan jag fick här förut. Man kan inte med enkelhet användas av röntgenkristallografi eller NMR. Utan man måste förlita sig på surrogatmarkörer kan man säga. Och en sån surrogatmarkör som kommer här från Linköping är väldigt spännande tycker vi som jobbar med den. Och det kommer från Olle Inganäs, hade en doktorand i början på 2000-talet som heter Peter Nilsson som nu är LiuFOAS på kemiavdelningen. Som jobbade med något som heter konjugerade polyteofener. Och idén från början var att den här typen av molekyler skulle användas för organisk elektronik. Men de har också väldigt intressanta optiska egenskaper. Vad de här molekylerna gör när de byter form så byter de också färg. Så om de är plana så kommer de vara rödskiftade. Om de är spiralformade så kommer de att ha en kortare konjugeringsväg och då kommer de att skiftas mot gröna hållet istället. Så samma färgämne ger väldigt olika färger då, som ni ser här. Och när Peter och jag började kika på detta så visade det sig att de här molekylerna binder väldigt gärna till amyloida fibriller. Man ser till och med ögat här när den binder till ett rättveckat eller felveckat protein så hoppar det från gult till orange. Då. Och det här är någonting som vi naturligtvis har studerat väldigt nogsamt. Hur den här interaktionen går till och framförallt vad vi kan upptäcka för några nya saker. Då. Ett exempel vad det gäller prionsjukdomar och de här konjugerade polyteofenerna.
visade sig när Peter jobbade i Adriana Gutsis labb, som är ett väldigt välkänt prionlabb i Zürich. Att om man färgar upp två stycken prionstammar, en som kommer ifrån sjuka hjortdjur som heter chronic wasting disease och en som heter scrapie då, som jag beskrev innan. Om de har smittat en och samma genotyp på mus, så musen är kongen, ingen skillnad i musen, men de är smittade från två olika håll, så har de väldigt olika symptom, olika överlevnadstid och olika symptom i övrigt hur de uppför sig. Och dessutom visar sig att deras aggregat i hjärnan ser helt olika ut. I alla fall är scrapie väldigt rödskiftat, medan det chronic wasting disease är skiftat mot det gulgröna hållet istället. Och det här avläser vi som att den här polyteofenen då har väckat sig olika när den har bundit till prionproteinet i det här fallet eller i det här fallet. Och det här har vi också gått vidare med vad gäller Alzheimers sjukdom. Både vad det gäller studier av humansnitt, vi ser NFTs här då, vi ser A-beta här i två olika färger, i mushjärna, en mus som är transgen för APP som övertrycker mycket A-beta, får plack över tid i hjärnan. De färgas upp väldigt väl och ni ser att det är väldigt många olika färger här. Det är nämligen så att vi har en enorm heterogenitet, inte bara där vi kan tillverka provröret utan även i en levande varelse som en mus, så har de väldigt olika fluorescensspektra som vi tyder som väldigt olika form och morfologi på fibrillerna som har bildats där. Och dessutom jobbar vi en hel del också tillsammans med Stefan Thor som har pratat i forskning i framkant förut med att detektera amyloidfibriller i motsvarande transgena modeller fast i flugor istället, i drosophila. Så det här är ett väldigt användbart verktyg. Dessutom har kemisterna på IFM, Andreas Åslund, Peter Nilsson och Peter Konradsson, har byggt om de här polymera materialen till att vara mer definierade molekyler för att de ska kunna användas i levande djur. Och det visar sig att om man sprutar in den här molekylen i svansvenen på musen och avläser aggregeringstillväxt i hjärnan, så har de passerat blod-hjärnbarriären, går in och binder specifikt. Och även här fallet då, ni ser chronic wasting disease på prioner eller scrapie, har de helt olika fluorescensspektra som vi tyder som att det är olika konformation på placken. Och dessutom i A-beta-möss kan vi, eller APP-möss kan vi också avläsa amyloidbildning i hjärnan. Vi driver nu ett EU-projekt rörande att använda den här typen av färgämnen för att ta oss något närmare diagnostik. Det är ingenting som vi som kemister kan förvänta oss att kunna ta in i patient. Men i samverkan med många andra grupper som i synnerhet har väldigt bra djurmodeller runt det här, och dessutom fysiker som vi har i Trondheim som vi jobbar tillsammans med och fransmän, så hoppas vi kunna ta det här lite längre. Och vad vi gör i det här projektet som vi kallar för LUPAS då, det är att vi jämför material som vi under kontrollerade former kan tillverka in vitro i provröret, jämför med de spektralprofiler vi får från plack i olika musmodeller och försöker på så vis via spektral imaging avläsa vilka former av plack finns i de här modellerna. Och dessutom om musen har behandlats, vad som är på tapeten nu vad det gäller Alzheimers och förmodligen även prionsjukdomar framöver, är att göra passiv immunisering eller vaccinering mot Alzheimers. Och då kan vi se om plackmängderna minskat eller en viss selektiv typ av plack som vi ska försöka angripa. För vi kan med den här metoden då avläsa vilka delar av placket som har bytt form. Och vi försöker naturligtvis göra det här ännu bättre detalj. Vi har ambitioner att skaffa ett väldigt bra nytt fluorescensmikroskop. Och vad vi vill göra är naturligtvis att kunna titta på detta i ännu större detalj. Helst av allt förstås i levande djur, men även på snitt. För väldigt små spektralförändringar kan mixas eller omixas, det vill säga delas upp i sina respektive komponenter. På så vis skulle vi kunna se över tid hur ett plack byggs upp. Här har jag bara ett exempel då, om vi kan få den där i fullskärm. Då kan vi göra optisk snittning då i konfokalmikroskopet och så kan vi läsa ut olika spektralkanaler. Så kan vi se vilka delar av placket som har
en grön eller röd för att säga. I det här fallet har vi bara valt ut och färga in det här placket med två olika färger. Men ambitionen är ju naturligtvis att vi ska kunna göra det här i princip i regnbågens alla färger. Och varje sån färg ska betyda en viss morfologi på de här fibrillerna som bygger upp placket. Och grunden till detta är naturligtvis, vi tolkar detta som att det är proteinväckningen vi styr. Eller har styrts på olika sätt i musen. Eller människa. Amyloidsjukdomar är någonting som växer mer och mer. Vi har många medicinare som kommer till oss, till mig och till Peter, med olika typer av frågeställningar. MS har vi inte kikat på ännu. Och det visar sig att väldigt många som misstänker att de har amyloidfibriller i sina respektive sjukdomar har det också. Så att den här toppen på isbergsanalogin jag körde med i början är nog sann. Vad som återstår att förstå här är också, är det orsak eller verkan? Det är ju inte så kanske att alla sjukdomar som uppvisar amyloidos är en amyloidsjukdom. Det är det som orsakar det. Det kan ju faktiskt vara så att det är en konsekvens av någonting helt annat. Men det kommer vara ett fält som har vuxit mycket och förmodligen kommer växa ännu mer. Som avslutning, amyloider är väldigt vanligt. Vi vet inte om alla amyloider är patogena och vi vet heller inte om fler än prionsjukdomar är smittsamma. Men det finns ganska mycket som tyder på detta. Och att jag tror att den här strukturvariationen som vi har i olika amyloiddepositioner som hittas, att den är väldigt relevant att försöka förstå strukturen på med hjälp av till exempel vad vi kallar för de här LCP-molekylerna. Det kan vara ett sätt av många att försöka förstå vägen fram. Som avslutning så har jag en stor acknowledgement slide här, men vissa namn har jag nämnt, folk som jobbar nära med oss. Jag visar mycket från vad Sofia gjort. Dessutom har jag Peter Nilsson här som är väldigt nära samarbetspartner och hans doktorander. Vi har postdocs tillsammans i EU-projektet också. Jag vill också nämna Adriana Gutzi Syrisch som är vår nära partner i att studera prionsjukdomar. Dessutom Mikael Lindgren i Trondheim vad gäller spektroskopi. Han är fysiker. Och Mattias Jucker och Frank Heppner vad gäller A-beta-möss, eller APP-möss. Och Lars Nilsson och Lars Lammfelt i Uppsala också. Väldigt viktigt att få nämna dem. Och med det var jag klar. Jag kan ta frågor.